Vi har ju ett kärt återseende idag, Henok Goitom. Henoks polare. Det enda problemet är att Ola Andersson hade lite svårt att få till det sist Henok var här. Det var i matchen mellan Brasilien och Nordkorea när det tog stopp, kan man säga. Det blev någon form av blackout, så här lät det. Vad får de möta, vilken form och framförallt, som du säger en gång, där det att var står Kaká? Alltså från den säsongen han har haft. Tänk om! Alltså det är en sån skräck i Olas blick. Alltså det är så här. Nej, det är ett skräck. Det är ett skräckmoment i mitt liv. I ditt liv. Jag tror jag sov 2 timmar den natten. Alltså sen var jag bara tvungen att erkänna. Var det därför vi tog beslutet sen? Vi lika bra vi lägger ut det här så liksom. Så här sa Ola på redaktionen efteråt. Åh herregud, Johanna, du hörde vad jag sa, va? Jag bara, Det är fler som har kommenterat det. Ja. Det är okej, men du gjorde det snabbt ändå. Parerade det snabbt så snabbt. Ja. Det du försökte ändå släta över lite fint. Var står Kaká? Jag undrar om jag försökte få och liksom gunga och hoppa rätt liksom, och få det på något sätt. Usch.